Kolla när jag vinner rundan nu. De sitter mest så kär. Va? De kineserna. Va? Jag rankar? Nej. Va? Jag rankar global? Va? Vänta, vad fan var det där? LOL! Det är hans skärsläge. Nej! Vi fick en kniv! Eller? Nej, det kanske var gamla, eller? Driver du? Vad gör de här? Är det senaste? Nej, det kanske bara för att jag sökt på Shadow. Du har på koll, ja du har på koll. Jaha, fan, sorry. Bra! Va? Vänta! Va? Jag sköter nu. Nej, jag sköter dig! Nej, det är inte du! Jo! Nej, det kör vi! Anton! Tänk om det blir en delo, jag ger dig med handen på hjärtat, vad det än blir i den här casen får du av mig, all right? Nu kör vi! Anton får det här, han förlorar. Oh my god, nej vad sjukt! LOL, det där är bra! Det där är bra Anton! Tack för den här korta realstreamen, hoppas ni diggade det om ni vill ha fler sådana här streams. Jag bara går runt och snackar massa shit liksom och bara... Gå runt och gör så här. Skriv det så vet jag. Det var den där. Men vi har det bra. Vi syns sen. Peace. Hej du. Hur fan går man offline då? Hur går man offline? What the fuck? Hur går man offline? Va? Vänta! Kostar det 0,03 och skicka ett mail till fucking sidan? Det här var det sjukaste jag sett. Vänta, vad? Vänta, jaha. Tja, nej, vad, nej. Man får 0,03, åh nej. Jag skämt ut mig. Jag går lägger mig då. Åh nej. Aj, mina ögon! Jävla chatten spammar sönder! Åh, jävlar! 28 tittare! What the? Aj! Alla ska 42 tittare! Aj, mina ögon! 59 tittare! Alltså, vad? Det är sjukt! Aj, mina ögon! Aj! Min morsa har gömt dem för hon ska ha dem när de ska baka. Men jag ska ha dem nu till mina äggmackor. King, king, king. W-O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 -
Waffle, fuck you, varför ska du resubba just i den här situationen? Jag orkar inte. Jag vet inte, Mattias, vad jag säger, eller vad jag ska säga, men... Tack så fan, alltså, kung är du, kung! Jag tror min storlek söndrar. Vinner rundan, du får en bicka, okej? Okay? Guys... Guy FAN! Åh oh, jävlar, mitt headset gick sönder, Mitt headset gick sönder. Hallå? Är du nervös? Hallå? Ja, hallå? Jag hör ingenting, mitt headset gick sönder, jag är helt seriös.